Det är ett enormt underskott av att universiteten är ute och pratar med beslutsfattare. Det är bra att komma hit för det ger en sorts provtryckning av om man följer med rätt i de olika frågor man jobbar med. Baltic Breakfast är en serie frukostseminarier som Östersjöcentrum har ordnat under några års tid nu. Folk ska kunna slinka förbi här. Vi har ju valt en lokal mitt i Stockholms centrum. Och det är för att folk ska kunna slinka förbi på väg till jobbet. Vi startar stenhårt 8:30 och vi slutar stenhårt 9:15. Hej och välkomna till Stockholms universitets Östersjöcentrum. Det som är genomgående för temana, det är att det finns både en spännande process i samhället, en politisk process på EU-nivå eller i Sverige, eller en process i näringslivet eller bland konsumenter, eller någonting händer där man kan flytta positioner. Plus då att forskningen har någonting att berätta, där man tycker att det är lite underskott på att forskningen kommer ut med de här frågeställningarna. Och då väljs ett tema. Och sen gäller det att leta forskare då som kan prata om det på ett bra sätt. Och utgångspunkten är hela tiden att det ska vara forskare som pratar och berättar. Hur vi samlar in de här data, vad vi vet om torsk framförallt. Det kan ju vara så att det är en forskningsfråga som är angelägen i en samhällsdebatt där vi vet att åsikterna går isär. Det kan ju vara att åsikterna går isär även inom forskningen. Våran roll är ju inte att ta ställning, utan våran roll är att lyfta upp att det finns olika forskningsresultat som är relevanta. Så då försöker vi medvetet tänka så att ja, men här tycker den här gruppen så här och här tycker man så här. Kan vi få olika representanter att då komma och berätta om sina synpunkter? Och hur balanserar man det i värderingen? Jag får väldigt mycket information som jag kan använda i mitt jobb. Jag får massa nya kontakter eftersom att alla i princip är här. Det är ett otroligt roligt ställe att träffa folk som jag känner och nätverka och träffa nya människor. Efteråt är en uppskattad del har vi märkt och många vill fördjupa sig i samtalet med forskarna. Och vi vet också att media är med här många gånger. Idag hade vi 2 journalister som jag såg i publiken. Och då vill de få en tillfälle att ställa lite följdfrågor och kanske göra en liten mini-intervju. Och när vi då frågar journalisterna, men varför kommer ni hit? Då pratar de ofta om att men det är bra, jag blir uppdaterad. Jag får kontakter, så nästa gång jag behöver veta någonting om övergödning eller något, då vet jag vem jag ska ringa till. Så det är också ett långsiktigt byggande av kontaktytor egentligen. Ja, men jag tror till exempel att frågan om avancerad vattenrening var en sån fråga där jag kunde se hur den regeringen då tog sig an den frågan. Som började med en sån här frukost där man pratade om hur man med ett 4:e reningssteg kan minska farliga ämnen som når Östersjön. Det kan vara läkemedel men kan också vara andra farliga ämnen. Och så följde vi upp med att göra samma typ av seminarier i riksdagen. Vi träffade berörda som höll på med den här frågan. Och efter ett bra tag så småningom så landade ju detta i att regeringen avsätter pengar i sin budget för kommunerna att jobba med den här frågan. Och det är klart att vi var säkert flera som drev frågan, men jag tror faktiskt att det också spelade roll att universitetet var där. Så det finns jättemycket att göra och det är öppna dörrar när man säger att vi representerar forskningen, vi representerar Stockholms universitet. Ja, men så spännande. För att vi kommer ju med ett så objektivt budskap det går och har inte någons intresse i ryggen liksom. Till jämfört med en del andra, kanske mer traditionella lobbyorganisationer.